Ja, då kör vi igång. Presskonferens efter Öster och Tillaberg. 0-1. Gästen Peter börjar och säger vad du känner just nu framför. Du vet vad som finns. Ja, jag känner. Vad är tankarna? Känns ja, men jag är väldigt glad. En knapp seger. Mycket spänning i slutet. Men idag kan man väl verkligen säga att vi har en väldigt, väldigt bra prestation på bortaplan. Vi tar tag i spelet väldigt tidigt i matchen. Vi skapar målchanser på massa olika sätt. Tyvärr inte riktigt effektiviteten i det, men väldigt nära många gånger. Och kanske ska med spelövertaget kunna döda den här matchen tidigare om man ska sitta här 100% nöjd. Samtidigt så fick vi väldigt mycket utdelning mot Djurgården idag. Inte på samma sätt, men jag tycker att vi fullföljer våra bortamatcher mot Halmstad och Kalmar och gör en ännu bättre bortamatch idag. Jättenöjda med 3 poäng och spelarna gör det på ett väldigt, väldigt bra sätt. Så känner jag. Tack Andreas, som naturligtvis inte känner annat än besvikelse, men varför är det Åtvidaberg som vinner den här matchen? De är lite skickligare än oss, både individuellt, lite mer tekniska och lugn i sitt spel tycker jag. Vi är lite stressade, vi är säkert tända och med i duell, men tycker vi får för lite passningsspel i stundtals i första halvlek. Målet är omställning, där jag precis kommit in. Kommer göra mycket poäng först i framtiden. Idag tappar vi en omställning där, de skickliga 1-0, och sen har vi jättelägen igen, känns som här bland Söderberg innanför målområdet nickar över, och det har varit lite sådana, för många sådana sekvenser i matcherna när vi har varit på gång och så, men det är det där sista lilla pricken i viet, säger man ibland, men tung match och för stryk, men det syvende och sist var Åtvid lite bättre tycker jag. Vi är bortskickliga, men vi får lära oss hela tiden. Vi får bryta ihop lite ikväll och komma vidare. Tack. Jag har säkert frågor allihopa här upp. Peter, känslorna inför derbyt här på söndag när ni kommer in med den här segern och Djurgårdsmatchen också i färskt minne. Så det är väl svårt att sätta ord på det just nu, för det är ju mest glädje över den här segern. Det man kan säga är att vi har ju en känsla av att vi är lite uppåtgående i vår form i vår prestation helhetsmässigt sett. Sen lever den matchen alltid sitt eget liv. En derbymatch nu, vi ligger nästan tätt i till varandra i positionen i serien också. Vi ser dem idag med en poäng. Vi kommer säkert känna att vi åker upp där med bra självförtroende inför den matchen. Det är ingen tvekan om det. Det ska bli jättekul att möta Norrköping nu i det här läget av serien också. Där vi har hämtat igen en lite tunnare start med bra spel här i slutet. Sån här lagbetalningen idag, hur gick tankarna kring hur du formerade backlinjen till exempel? Spelar i form som samarbetar och de sköter sig helt okej. Okay. Alltså det är ett omställningsmål vi släpper till. Lite virrigt, gav bort lite mycket hörna och fasta situationer i första halvlek. Tanken var ju skärm, det är ju borta från förra veckan där, och vi har haft lite nedåtgående trend där tycker jag, lite på vi spelar i form och så. Henningsson har varit bra som fasen här, och Johan gör sin andra allsvenska match, putte, bra vänsterfot, Elmin har också varit bra, så alltså det var lite så svåra, även om Stefan och Måns har spelat bland det mesta i serien innan. Men de var helt, det var ingen skala eller så, eller någonting sånt på Måns eller Stefan? Nej, eller satt på bänken. De var helt friska. Det är de friska vi har. Hur ser det ut för Johan? Hur länge tror du han är borta? Kanske någon match i maj, slut på maj. Kan han vara med, men lättare eller mindre bristning. Men han är inte aktuell för fotbollsträning igen. Nej. Kanske den här veckan, vi får se. Tanken att Elby skulle gå in så mycket i planen och släppa upp i högerkant?
Släpper upp deras vänsterback. Ja. Alltså, ja, de är mer balanserade. Han kröp in så mycket i banan. Ja, han är ju central spelare och de har ju Bergström där också som är också en central spelare, men får balansera upp det och med Marcus och Johan där fram, så vi vill ju skicka fram någon av dem också, va? Det var väl sist så där, va? Så det blir, men det kanske blir det nya framtiden. Julgranen, Milan. Nej, men helt okej. Okay, sen tog vi ner Pejvi där i början på andra halvlek. Vi får slita lite framåt också. Men vad var Elbys direktiv så att säga? Vad var hans uppgift? Ja, han skulle ju inte ut och vara dribbla. Det ska han inte göra. Utan han skulle vara med en central spelare och balansera upp det. Ha koll på Bergström. Men också att vi kan våga dela på oss mer för att skjuta fram våra inre mittfält. Alltså man har varit lite för mycket sittande framför mittbacken. Peter, Abu Bakari var riktigt bra. Hur bra är han som spelar? Ja, han är topp allsvenskan. Du tvekar inte på att han höll 90 minuter efter att ha varit borta så länge? Nej, alltså vi har ju... Vi tyckte att han var redo under förra veckan redan. Och det var väl lite mer matchoträning eftersom att det var väldigt lång period från han hade spelat match tidigare. Det var visst en halvlek mot Malmö där som gjorde att han inte var med och startade matchen. Plus att det hade fungerat bra med Tom där inne centralt. Så kände vi väl att han fick ytterligare en vecka i träningen och sett starkare och starkare ut hela tiden. Så. Det enda vi hade där var ju känslan över 90 minuter och han skulle åka, så vi stämde av det ett par gånger morgonen där och vi stämde av det här. Den här gången hade vi tagit ut marginal mer än nödvändigt tror jag. Men vi valde ju att, när vi hade den utvecklingen senast, att fortsätta ha på bänken hela matchen. Peter, Johan okej, då tackar vi för detta. Trevlig hemresa.